Tack, herr talman. 8 år av socialdemokratiskt styre lämnar en hel del i övrigt att önska, för att uttrycka sig milt. Givet de förutsättningar som gällde när nuvarande regeringsunderlag tog över så har vi, så här då när mandatperiodens första riksmöte börjar närma sig sitt slut, uträttat en hel del redan. Desto mer kvarstår att göra, givetvis. Paradigmskiftet inom kriminalpolitiken har påbörjats och kommer att fortsätta. Tidavtalet ger en väldigt tydlig vink om vart vi är på väg och var vi ska någonstans. Vanliga, hedliga människor ska kunna vistas i fred och i frihet, på gator och på torg, medan bovar och banditer ska sitta inlåsta. Vi kommer att dubbla straffen för gängkriminella, för livsstilskriminella. Mängdrabatten ska avskaffas, det vill säga döms man för 3 olika brott så ska man inte undkomma straff för de 2 relativt sett mindre allvarliga brotten. Är man 18 år så är man i lagens mening myndig. Man får exempelvis rösta i ett riksdagsval, tycker man ska göra. Och är man myndig, då får man också ta konsekvenserna om man väljer att begå ett brott. Får man sitta i fängelse. Inom inte allt för lång tid, herr talman, kommer dessa förslag och mycket mer därtill att läggas på riksdagens bord. Herr talman, samtliga rättsvårdande instanser har stärkts ekonomiskt. Och det här gäller ju då inte minst kriminalvården, som kommer att husera betydligt fler, ska vi säga, hyresgäster än idag. Och dessutom under en betydligt längre tid än förut. 16 helt nya stora anstaltsplatser är behovet för att möta upp mot Tidöavtalets brottsbekämpande politik. Och i de budgetpropositioner som Tidöpartierna har lagt på riksdagens bord och kommer att lägga notabene, så möjliggörs för just detta. Det här byggs ju inte på en dag då, såklart, herr talman, men det gjordes å andra sidan inte i Rom heller. Ge oss en mandatperiod och utvärdera oss på den. Paradigmskiftet inom migrationspolitiken har även det påbörjats och kommer att fortsätta. Och det här är ju, ska erkännas då, bitvis ganska komplex lagstiftningsmateria. Det tar lite tid. Men av alla de initiativ som vi arbetar med för att på riktigt driva igenom EU:s absolut mest restriktiva invandringspolitik gäller exempelvis då kvalificering in i välfärden. Det vill säga, man ska inte flytta till Sverige och redan från dag ett kunna förvänta sig full tillgång till den svenska välfärden, till bidrags- och till transfereringssystem. Man gör sin plikt innan man kräver sin rätt. Här i Sverige jobbar vi betalar skatt och vi försörjer oss själva. Herr talman, i sammanhanget behöver också poängteras att en villfarelse som har rått i svensk politik under decennier, det vill säga att det skulle gå alldeles utmärkt att kombinera en fullständigt ansvarslös invandringspolitik med en omfattande välfärd för alla. Den villfarelsen måste ni göra upp med, förr hellre än senare. Vi, Sverigedemokraterna, vi fattade det här för över 30 år sedan. Nu har verkligheten kommit ikapp ytterligare några partier, vilket glädjer mig. Nu väntar vi bara på att verkligheten ska komma ikapp även Socialdemokraterna. Herr talman, ytterligare en reform där partierna i regeringsunderlaget nu är överens gäller den så kallade reduktionsplikten. Alltså detta ganska extrema experiment där Sverige gick sin egen väg och blandade in en massa saker i vår diesel och i vår bensin. Det ledde till att Sverige fick högst bränslepriser i hela världen. Om hela resten av Europa hade kopierat Sverige, då hade det här systemet kollapsat. För att det finns helt enkelt inte tillräckligt med biodrivmedel om alla hade gjort som vi hade gjort, som vi har gjort. Det vill säga, systemet är inte skalbart. Det hade kollapsat. Samt då, den här lilla detaljen. Det här påverkar inte utsläppen av koldioxid överhuvudtaget. Alls. Alltså, sätter du dig och kör din bil, givet att den bilen har en förbränningsmotor i sig, från punkt A till punkt B, då spelar det alltså ingen som helst roll om reduktionsplikten är 0% eller om den är 100%. Man släpper ut lika mycket koldioxid ändå. Hör och häpna. Herr talman, Tidöpartierna har sänkt bränsleskatten. Vi har höjt milersättningen. Vi är överens om att kraftigt sänka reduktionsplikten. Och från min och från Sverigedemokraternas sida så kommer vi inför då höstens budgetförhandlingar att prioritera ytterligare skattesänkningar vad gäller just drivmedel. Tack så mycket.